Så, då kör vi. Det känns konstigt att säga välkomna nu, men Måns Viktorsson heter jag, kommer från Pulsen Integration. Och Robert Linde från Pulsen Production. Det står nära, va? Ja. Ja, vi har aldrig gjort det här tillsammans förut. Det blir lite premiär här, så vi får väl se vem av oss som vill köra trummor och vem som vill köra mic. Du får köra trummor. Vi ska prata om IT-säkerhet och informationssäkerhet och Pulsens erbjudande inom det. Du kan nog klicka där lite grann. Jag får köra igenom de här. Vi kommer börja prata om vad alla vill ha. Det är bra, va? Att få reda på det. Och sen så kommer vi prata lite om vilka utmaningar upplever man ute i organisationerna. Här får ni gärna bidra med era egna erfarenheter. Men normalt sett för att nå en bra IT-säkerhet. Vi kommer berätta om hur vi kan hjälpa er att strukturera ert IT-säkerhetsarbete och informationssäkerhetsarbete. Och sen kommer vi summera. Och så, om någon har någon akut fråga så här under tiden, så räck upp handen så tar vi den med en gång. Annars så kan vi köra en liten frågestund på slutet. Så försöker vi mata igenom alla våra slides här. Det är ju så här att information är ju hårdvaluta nu för tiden. Det hörde ni Marcus Murray prata om, hur viktigt det är. Ungefär just nu så förloras 4,6 miljoner dataposter varje dag. Ungefär de senaste 5 åren har det handlat om ungefär 2 miljarder dataposter per år. En datapost, det kan alltså vara ett användarnamn plus lösenord plus personnummer och så vidare. Det är en datapost. Så det här sker ju ett alarmerande tempo. Det ska bli jättesamt att se hur GDPR om faktiskt det påverkar då. Men vi kan ta nästa. Ja, just det. Mm. Nu är det du, Robert. Det är ja. Jag tänkte ta upp några konkreta hot som vi ser och lite vad som är både nytt och gammalt, men som är högst relevant idag. Vad vi ser liksom, våra kunder kan drabbas av vad som händer i omvärlden. Phishing är ju ett sånt hot som inte är nytt, men som ständigt är under utveckling och ständigt är relevant att skydda sig mot. Det har vi sett både i omvärlden och bland våra kunder att man blir, det är väldigt vanligt att bli utsatt för phishing-attack. Man får skadliga mejl när man lockas att dela med sig av uppgifter eller genomföra någon form av transaktion eller liknande. 76% av organisationerna anger att de har blivit utsatta för phishing-attacker. Och de kvarvarande 24 vet nog bara inte om det, skulle jag säga. För så vanligt är det. I början, för ett tag sedan, var de här väldigt enkla att se för en normal användare i alla fall. Men idag så är de extremt sofistikerade. Man får verkligen anstränga sig för att kontrollera vad man tar vägen när man klickar på en länk, till exempel. Så det är viktigt att tänka på också att sofistikerad phishing, speciellt om det är riktade attacker mot specifika bolag, är väldigt svårt att upptäcka, även för de som vet. IoT är ju en annan het trend som också skapar många nya attackytor. Det är lätt att glömma bort, men IoT är exploderar. Här ser vi en utvecklingskurva kommande åren. Vi kommer nästan att dubbla antalet IoT-devices på 2 år. Våra prylar blir smartare och det är både privat och i olika typer av verksamheter. Den här blåa stapeln, det är ju konsumentprodukter. Och de svarta och grå är mer affärsinriktade då, så att det här segmentet växer väldigt mycket. Det kommer att se mycket mer IoT i olika typer av verksamheter. Och det gör också att vi kommer behöva tänka på det här ur ett informationssäkerhetsperspektiv. Någon som har hört talas om den här lustiga historien? Apropå IoT. Det var ett hack som skedde mot ett amerikanskt kasino där man tog sig in och tog hela databasen med deras storspelare egentligen. Ganska känslig information. Och det roliga med den här historien, det är sättet man gjorde det på. Man tog sig in via en termometer i ett akvarium. Det var en smart termometer som var uppkopplad. Alltså en
IoT-device som hade en sårbarhet i sig som hackarna kunde använda. Den var uppkopplad på Casinos nätverk och den vägen kunde ta sig in och ta sig vidare in i andra system. Lite som Marcus visade förut hur det är många steg i en kedja för att ta sig in den känsliga informationen. Och sen använde de samma termometer för att ladda ut den här databasen också och plocka hem all information. Så att en så till synes trivial och enkel pryl kan också göra en stor, utgöra en stor säkerhetsrisk. Det är väldigt bra att tänka på när man tittar på nya smarta prylar. Men vad har vi då för utmaningar? Vad möter vi för någonting i vår vardag? Jag ställer mig där du står. Ja. Så kan jag klicka. Precis. Ja. En utmaning, det är ju den inneboende motsägelsen i det man brukar prata om i informationssäkerhet. Konfidentialitet, integritet, tillgänglighet och så har det tillkommit här med spårbarhet. Alltså att information måste vara konfidentiell. Och det är naturligtvis skalbart vad det är som ska vara konfidentiellt och vad som inte ska vara konfidentiellt. Men det måste man ha koll på. Den ska ha integritet, det vill säga att man måste kunna lita på informationen. Den ska vara rätt. Den ska vara riktig. Den ska dessutom vara tillgänglig för rätt person vid rätt tillfälle på ett enkelt sätt. Och det pratade ju Marcus om också, att vi vill inte hålla på med några VPN-tunnlar och grejer, utan vi här, informationen ger mig. Här har vi ju den motsägelsen, som är ekvationen som man måste lösa. Och sen har vi det här med spårbarhet. Det kommer ju jättetydligt med GDPR att har någonting hänt så måste man kunna utreda vad det är som har hänt i efterhand. Det ställer ju krav på er, de här sakerna. Och oss. Det kommer dessutom då regler och lagar, typ GDPR, NIS, som man måste förhålla sig till. Sen har man ju begränsade resurser, eller hur? Ni har ju inte oändlig budget som ni kan spendera på IT-säkerhet. Så man måste bestämma sig för vad är det vi ska satsa på? Och hur? Vad är det vi ska skydda? Det måste man veta. Nu måste man börja någonstans med att ta reda på, är det här intressant för någon annan? Är det här intressant för oss? Vad får det för påverkan om vi blir av med den här informationen? Det måste man ta reda på. Och så kan man ju lägga kraften där. Slumpar man bara ut och vi köper lite random bra grejer så här, då har man ju inte koll. Det är en utmaning. Människor är en utmaning, eller hur? De kan ju vara jättejobbiga. Men det pratade ju vi om tidigare idag också. Man kan ha jättefina system, jättefina skydd och sen så sitter någon och har ett lösenord som är enkelt att gissa, till exempel. Använder samma lösenord på sin Facebook som på jobbet. Sådana exempel då. Så att det är jätteviktigt att jobba med det vi kallar för awareness. Att alla ska förstå hur man är en del av IT-säkerheten. Och hur man bidrar. Hot är vi utsatta för. Kanske utan att veta om det. Hela tiden. Där är också det här jättesvårt. Hur analyserar vi vad vi är hotade av? Man kan ju gå omkring här och tro att nej, det är ingen som, alltså jag, bara jag, det är ingen som bryr sig om mig och min information överhuvudtaget liksom hemma, vad jag gör och så. Det är så. Eller man kan sitta på jobbet. Det är ingen som bryr sig om vår lilla organisation. Så. Men erfarenheten visar ju att man är intressant. Man plockar ner, jag läste häromdagen om de här cyklarna som jag tror då i Göteborg är. Man har en app och sen kan man bara ta en cykel och cykla omkring på stan. Och det var så här, lite fråga så att hur hänger det här ihop rent affärsmässigt? Man köper in en herrans massa cyklar och sen så får folk använda dem gratis. Mot att de bara tankar ner en app i telefonen. Men vad gör den appen? Vet vi det? Valutan här är ju personlig information. Det är det bygger på. Och någon annanstans köper den informationen. Det är så det hänger ihop. Hotbild. Vad är ni hotade av? Sårbarheter. Det är ju där ni kan utnyttjas.
Och det här händer ju, det här rör ju sig hela tiden. Man kommer på nya sårbarheter. Det kommer en ny programvara, det kommer en ny version av en programvara. Den har en ny sårbarhet. Här gäller det att hänga med. Det här händer hela tiden. Ni kanske har hört talas om sådana här sårbarhetsanalyser man kan göra. Det sysslar vi med också. Det kanske man gör en gång per år. Och sen så kollar man, ja fine, vi hade de här sårbarheterna. Vi patchade lite, vi glömde patcha den grejen och patchade vi den. Bra, nu är vi home safe liksom. Så går det 3 timmar. Så är man inte det längre, för då har det kommit en ny programvara. En ny version som någon har installerat. Som hade en ny sårbarhet. Så det här gäller att jobba med kontinuerligt. Sen har vi det här med komplexitet. Det är svårt det här med IT-säkerhet. Det är svårt med IT. Överlag går det bara växer och mängden data blir enorm. Och den mängden data vi behöver ta till oss för att förstå vad som händer. Den är ju så stor nu så att det är ingen människa som kan göra det längre. Här kommer ju det här med analytics. Vi kommer prata om analytics de här dagarna en hel del. Men system för att analysera vad är det som händer i våra miljöer. Det måste vi ha, för det klarar inte människor av att göra längre. Ni verkar så här helt... Är ni med eller? Ja, ja, bra. Förändringar är också en utmaning. Man säger det liksom att vi lever i en föränderlig värld och det händer allt fortare. Det kommer mängder av nya programvaror, det kommer mängder av nya hot. Det förändras i det politiska landskapet. Hur påverkar det oss? Sen måste vi hänga med. Jag ska inte fastna i den bilden jättelänge. Vi vill jobba så här. Det liknar lite grann det här som Marcus visade förut. Vi vill jobba med ett strukturerat sätt med plan, do, check, act. Det känner ni igen kanske? Det innebär ju att man börjar med att planera och analysera vad är det för någonting som vi behöver skydda. Som jag sa förut. Var ska vi lägga krutet på att skydda? Hur ska vi skydda det? Hur ska vi veta att vi sedan är skyddade och att vi inte är utsatta för attacker? Och om vi är utsatta för attacker, vad gör vi då? Det man börjar med att planera. Nästa steg är att implementera. Då sjösätter man alla de här nya verktygen. Och sen får man inte stanna där och tro att nu är vi säkra. För vi lever i en föränderlig värld. Här måste man kontinuerligt ha förmågan att kontrollera. Är vi skyddade? Är vi påverkade? Och det man får utifrån den här informationen, det innebär att sen måste vi agera och göra förändringar. Kanske nya typer av skydd, vi kanske behöver skruva på beteenden och så vidare. Och sen kan man leva den här snurran. Vi har en modell för det här. Och nu vi ska nog förklara det att eftersom vi kommer från 2 olika delar av pulsen så arbetar vi med lite olika leveranser kan vi säga. Production jobbar ju med driftsleverans som ni vet och vi jobbar mer med en konsultleverans. Så vi jobbar ute i era miljöer och ni jobbar mer i era egna miljöer som ni levererar till kunderna då. Vårt arbetssätt på integration handlar mycket om att köra plan utifrån informationssäkerhet, alltså ett ledningssystem för informationssäkerhet. Vi jobbar i det, vi förstår det, vi kan det. Vi kan hjälpa er med de bitarna. Det lägger sedan grunden för våra andra områden. Identitet, access, känner ni till det? Vi jobbar rätt mycket med det, eller har gjort det i många år på integration. Identitet och access, det handlar om konton, användarkonton, administratörskonton och så vidare. Vad de har access till, hur de har access, flerfaktor, inloggningar, single sign-on och så vidare. Sen har vi de här bitarna som är mer ren IT-säkerhet. Hur skyddar vi oss? Hur övervakar vi vad som händer i miljöerna? Det kan vara som du tog ett exempel här. Det finns jättemycket text. Ni kommer se det här i den här modellen. Det är massa små bullets med saker som vi kan leverera. Ni kommer få det här materialet sen så att ni behöver liksom inte, vi ska inte gå igenom varje bullet här. Det ska vi inte göra. Det här är ett exempel på, om man nu har planerat fram, vad behöver just ni i er organisation? Vi gör det tillsammans. Ni kommer fram till att det här behöver vi göra. Det kanske är så att man kommer fram till att, ja, vi behöver ha en provisionering, en automatisk provisionering av konton ifrån vårt personalsystem till vårt AD. Och en livscykelhantering där som gör att
vi alltid är säkra på att den personen som slutar hos oss, den personens konto försvinner faktiskt i samband med att den personen lämnar företaget. Samma sak med den personens behörigheter, de försvinner de också. En automatisering i det. Det kan vara så att vi kom fram till att ja, men vi behöver ha en multifaktorautentisering här. Vi kanske behöver ha någon form av bank-ID till exempel som vi kan använda för att logga in på nätverket när vi inte är på jobbet. Ja, det är bra. Det ska vi ha. För att skydda oss så behöver vi ha koll på våra sårbarheter. Vi vill ha någon form av krypterad kommunikation. Vi vill kunna skicka mejl med känslig information utan att någon kan läsa det då. Och sen kommer vi in lite på det här med övervakning. En centraliserad logghantering. Det här är saker som man kan komma fram till. Ett exempel bara då. Advanced intruder detection. Förmågan att upptäcka att man faktiskt är påverkad. Och sen så behöver vi kontrollera det här. Det kan ju handla om på en informationssäkerhetsnivå. Att man går igenom och gör interna granskningar av följer vi våra rutiner och processer. Det kan vi hjälpa till med. Vi kan göra via verktyg återkommande granskningar av behörigheter. Har vi någon form av överbehörigheter? Har vi behörigheter som ligger och skramlar? Man tar med sig sina behörigheter från sin förra tjänst. Jag var chef förut. Nu är jag inte chef längre, men jag har kvar så jag kan se allas löner på den avdelningen. Nej, det är inte bra. Inom skydd och övervakning så kan det handla om att om vi behöver göra penetrationstester ibland. Vi behöver kontrollera, är de här systemen vi har, är de verkligen säkra? Man kan kolla loggar och så vidare. Det här är ett sätt att kontrollera att man fortfarande efterlever. Och sen kommer man fram till utifrån de här kontrollerna man gör att vi hade inte ett fullgott skydd överallt. Vi behöver göra någonting. Då kan man då titta på, ja, till exempel, vi har dålig kontroll på våra privilegierade användare, administratörer, vilka de är och vad de har för behörigheter. Då finns det verktyg för det också. Som exempel. Alltså, plan, do, check, act. Så jobbar vi. Här är hela den här. Och den innehåller då Pulsen Integrations halva utbud. Det finns en del som handlar om integration också. Den är inte med här. Det finns en sån liknande modell då för integrationsspåret med då. Den här kommer ni som sagt, ni kommer få tillgång till den. Är det så att ni är nyfikna på någonting, någon detalj här eller vill gå igenom den så finns jag tillgänglig både idag och imorgon. Så det är bara att hugga tag i mig så kan vi titta lite närmare på den. Det sa jag inte, men jag nämnde det att vi har gjort det som en mognadsmodell så att någonstans så börjar man ju i organisationen med att vara på en nivå. Och ofta så vill man ju kanske ta sig mot en mognare nivå. Så det är lite så vi vill arbeta då. Nu ska vi prata lite framgångsfaktorer. Så att nu ska ni få lyssna på Robert en stund. Ja. Vi jobbar med infrastruktur och drifttjänster där IT och informationssäkerhet är en central del av det vi gör. Hur vi tänker och de tjänster vi levererar. Så jag tänkte bara dela med mig av några tankesätt egentligen som vi jobbar efter nu och som vi ser på att kritiska för att vara framgångsrikt när det gäller informationssäkerhet och utsäkerhet. Och Marcus pratade ganska mycket om det här i morse. Det kallas assume breach och det innebär i princip att vi förutsätter att vi blir angripna och att någon kommer att lyckas ta sig in och komma åt information. Vi skyddar givetvis oss mot intrång på bästa möjliga sätt, men vi förutsätter också att det kommer ske. För att tänka på det sättet tvingar oss att ta tag i lite andra saker när det gäller informationssäkerhet. Vi behöver tänka på hur upptäcker vi ett intrång till exempel. Hur analyserar vi den informationen? Hur säkrar vi bevisföringen? Hur vet vi att vi har tillräcklig information för att kunna se vad som har hänt?
Om man tar sig in i ett system och sen raderar loggarna, då, ja, vi kanske inte ens vet att det händer. Och om vi vet att det händer så vet vi inte vad som händer. Och då sitter vi i en väldigt jobbig sits. För vi har ett ansvar att dela våra kunder, myndigheter och så vidare information om vad som händer vid ett intrång. Och har vi inte någon verktyg på plats så har vi inte möjlighet att utföra det uppdraget. Så enkelt är det. Så SEO Bridge, det är ett väldigt bra sätt att tänka på för att bygga kompletta lösningar kring informations- och säkerhet. Vitlistning är en annan sån som vi jobbar ganska mycket med. Det handlar ju då om egentligen att tänka om lite historiskt sett som man blockerar på allt som är dåligt. Men vad vi ska göra egentligen är att tillåta det som är bra, det som vi vet är bra, och blockera allting annat. Så det är skillnad mellan svartlistning och vitlistning. Och det här handlar väldigt mycket om att det ska vara lätt att göra rätt och det ska vara svårt att göra fel. För användare, vi kan inte förvänta oss att alla användare alltid kommer att tänka på IT-säkerhet och ha förståelse för vad som kan inträffa. Så att här, för er som var med på förra seminariet här inne som handlade om arbetsplats och så vidare, så pratade vi bland annat om att man har låst vilka applikationer som användarna kan installera och satt en process för hur det går till. En användare får inte vara administratör på sin dator till exempel, man får inte installera vilka applikationer som helst. Utan de har vi vitlistat, vi har definierat dem tillsammans med kunden i förväg. Vi har lagt in dem i beställningsportalen och det är de applikationerna som kunderna får installera in igen. Då har vi vitlistat vilken mjukvara som är okej att använda inom vår organisation. Och vitlistning kan även appliceras på många andra områden. Och det här ställer också krav då på att man tar sig tiden att definiera vad kräver vår verksamhet, vad ska vi tillåta och definiera det och dokumentera det på ett tydligt sätt. Så det kräver lite mer jobb, men det höjer också säkerhetsnivån väsentligt. Sen lite identitet. Ska jag? Ja, jag kan ta den. Ja, precis. Den var ju med även i den här krångliga bilden med all text. Men att veta vem som har ett konto och att det bara är den personen som har det kontot till exempel. Att det är ju en förutsättning för att man ska veta vad som händer i IT-miljön. Och sen veta vad det kontot har för behörigheter. Att man inte släpper på för mycket behörigheter. Det är ju egentligen grunden i att ha en bra IT-säkerhet. Några typiska frågor, liksom, vem är användaren? Vilken access ska den användaren ha? Vilken typ av enhet används att ansluta ifrån? Är den en bring your own device eller är det organisationens enhet? Vad ställer det för krav? Där kan man också ha ett riskbaserat angreppssätt där man ser på både användaren, användarens tidigare beteende, enheten, vilken var man befinner sig inom organisationens nätverk, wifi, eller är man ute på ett öppet nätverk, så kan man ha olika typer av access utifrån det då. Vem ska ha access till applikationer? Vad ska de ha access till? Vilken typ av information har vi? Kommer in lite grann på det här klassningen som man behöver göra i ett informationssäkerhetsarbete också. Precis. Och lite mer tekniskt exempel på hur det här kan implementeras i verkligheten. Det finns ett begrepp som heter conditional access och det är egentligen tekniska lösningar för att applicera det här i verkligheten. Det här är en bild som beskriver lite hur man kan jobba inom Microsoft-lösningar och Office 365. Där vi har ett antal olika då, enheter, vi har användare, vi har enheter, vi har lokation och vi har typ av applikationer då, som vi pratade om tidigare. Och med hjälp av den inputen som vi får därifrån så kan vi ta olika typer av automatiska beslut i vad vi ger de användarna access till. Vi pratade om phishing förut till exempel. Om en användare klickar på en länk och anger sitt lösenord som de tror är
till OneDrive, men i själva verket är någonting annat. De skriver in sina Microsoft credentials. De skickas vidare till en osint människa här borta, men den människan loggar in från ett annat land 30 minuter efter den riktiga användaren loggat in i Sverige. Då kommer det att trigga conditional access, och man kan till exempel då välja att deny access. Det finns ingen rimlighet att samma användare loggar in från USA 30 minuter efter att den loggar in i Sverige, till exempel. Vi kan också ha conditional access som säger att vi behöver en multifaktor autentisering om vi sitter på andra nätverk än vårt interna nätverk, och styra det med automatik. Man kan göra andra aktiviteter som att tvinga lösenordsbyte. Man kan begränsa accessen så man kommer åt saker, men man kommer inte åt allt, givet de här olika parametrarna. Och det kan man som sagt styra på de här olika inputen som man får då, kring användaren, kring enheter, kring fysisk placering och vilka typer av applikationer det är som man behöver använda. Så det här är ett smart tekniskt hjälpmedel som kan användas för att faktiskt implementera det här, tänker jag, i verkligheten. Sen finns det många andra tekniska verktyg som vi kan applicera för att till exempel kryptera e-post, lösenordsskydda e-post som är av känslig natur. Vi kan sätta gemensamma regelverk för vad som får skickas utanför organisationen. Till exempel att ett mejl som innehåller personnummer får inte skickas externt. Den typen av automatiserad intelligenta verktyg som gör att även om användarna gör fel så kommer de inte att lyckas. Och det är den typen av lösning som vi kommer att behöva för att kunna garantera att sekretessbelagd information stannar inom organisationen eller hos den användare som försöker skicka den till. För det går liksom inte, även om vi har awareness-utbildningar och så vidare, men man kan inte lita på att användarna aldrig gör fel, utan det kommer att hända. Vi kan däremot använda verktyg som gör att det blir väldigt svårt för dem att göra fel. Sen lite vad vi på Pulsen Production jobbar med vad gäller tjänsteutbud. Jag kan inte gå igenom alla de här, men vi jobbar med drift- och infrastrukturtjänster, och vi har ju allt från det klassiska brandväggsskyddet, antivirusprogram och så vidare, till de här lite mer avancerade lösningarna kring sårbarhetshantering, hantera loggar, hantera användare, multifaktor, och där kan vi även då göra gemensamma lösningar för att få en helhet till det. Vi jobbar även med katastrofskydd och redundanta lösningar och så vidare. Så vi har egentligen allting som hjälper att leverera de säkerhetslösningarna som vi behöver. Vi kan också mappa dem mot olika krav, till exempel ISO 27001, som är de här systemen för informationssäkerhet. Ja. Så att vi hjälper er att säkerställa att ni har det underliggande skydd som standarderna kräver. Ja. Bra, vi kan klicka igenom dem. Det vi har pratat om nu, det är ju att er information faktiskt är högintressant för andra personer. Det är bara så är det. Det är bara att inse det. Vi har tittat lite grann på olika typer av attackmetoder och hur vanligt det är. Vi har pratat om hur vi kan hjälpa er att strukturera ert säkerhetsarbete tillsammans med oss. Och tillsammans så har vi i alla fall försökt visa att vi har ett väldigt brett och kompetent utbud inom IT-säkerhet. Det var nog det hela. Jag tog med ett citat här också som jag tycker är väldigt bra. If you reveal your secrets to the wind, you should not blame the wind for revealing them to the trees. Och med det så öppnar vi upp lite frågor. På en av bilderna så pratar ni om att tvinga fram lösenordsbyte. Det pratas ju rätt mycket om det, att det är bättre att ha kvar samma lösenord hela tiden, men att istället ställa krav på stor säkerhet, alltså ett komplicerat lösenord, men att du kommer ihåg bara det istället för att byta det igen. Hur ser ni på den biten? Jo, det är väl det senaste som det har pratats om, är ju att man
det är bättre att ha långa lösenord än att ha med krångliga tecken. Mm. Och att byta en gång i månaden skapar då skapar användarna vanor istället som gör att man bara stegar en siffra i sitt lösenord till exempel. Eller att man skriver upp sitt lösenord, kanske i telefonen eller någon annanstans. Och det skapar då större risker egentligen. Men ett långt lösenord, 12-14 tecken. Tips brukar också vara att använda fraser då, för att kunna komma ihåg dem. Hur ser man på användandet av så här keychains och sånt som blir vanligare och vanligare? Ja. För det känns det, ju som en risk. Ja, så är det ju. Och de kan ju hackas också. Hur är det krypteringen med dem? Liksom, har man tittat på det? Ja, jag har faktiskt inte information om jag har fått. Jag har sökt lite på dem, men jag har inte hittat någon här tydlig information om att så säkert är det på en skala. Liksom. Svårt att svara på den frågan rätt upp och ner. Jag tror att det är 50-50. En del säger att det är klart du ska använda det är jättebra. Och andra säger så här. Va? Så att det finns inget bra svar på den frågan. Jag funderar på om man ska motivera liksom Bertil som till 99% av sin arbetstid står och packar jordcheckar. Och sen när han ska logga in att han ska komma ihåg sina lösenord och inte skriva ner det. Och inte ha bananskal som lösenord. Ja. Vad kan jag ge någon för verktyg för att hjälpa honom? Mm. Alltså, tvåfaktor är en vanlig lösning. Mm. Sen finns det många olika implementationer av det, men det är ju en bra lösning för att... Eller bärsadosa? Ja, eller en app i telefonen eller hur man nu implementerar det. Mm. Så att, och det är väl den vägen man går. Mm. Sen kan man diskutera vad som är bäst. SMS-lösenord är väl, anses inte riktigt lika säkert idag som det gjorde för ett tag sedan. Liksom. Mm. Det behöver vi inte gå in på idag, men att implementera tvåfaktor där det behövs, definitivt. Mm. För då gör det också att, då gör det inte lika mycket att ditt lösenord kommer på vift. Att det är ju det man kan luras att göra, så att säga, att lämna bort sitt lösenord. Mm. Men att lämna bort din telefon, det gör det ju inte på samma sätt. Och du behöver båda för att komma in. Så att det är väl en lågt hängande frukt skulle jag säga, att implementera det i någon form då. Mm. Och sen kan man sätta regeln på det. När du sitter inne på vårt lokala nätverk på företaget så kanske du inte behöver tvåfaktor. Men så fort du sitter hemma eller är ute på en stan, var som helst, då måste du ha tvåfaktor för att komma in. Mm. Så att jobba med den typen av lösningar tror jag är det man ska satsa på. Mm. Och de är faktiskt ganska användarvänliga idag också. Mm. Så att, det finns ju de där du precis får en fråga och bara behöver säga att ja, det är jag som försöker logga in nu. Mm. Så är det klart. Biometri är bra också. Det är enkelt. Fingeravtryck till exempel. Men det känns som att trenden pekar liksom bort från att tidigare har man tittat väldigt mycket på att vi ska ha SSO-inloggning. Mm. Och, alltså jag har jobbat på en av Sveriges storbanker där liksom ett krav var att våra leverantörer kunde implementera en SSO-inloggning, annars blev det inga affärer. Mm. Men det låter som att det där vill vi inte vara. Jo, jag skulle nog säga att SSO är fortfarande väldigt önskvärt. Ur ett användarperspektiv så är det det. Ja, men sen har du kanske mer tydligare än single point of failure, om det är det du tänker på. Ja, det är det jag siktar på. Mm. Och kontroll över ett konto och någon med höga behörigheter så är det. Ja, sen är, ja precis. Det gäller ju att styra de där behörigheterna. Det är också det. Här måste man göra sin analys ordentligt för att vi har kunder till exempel som har som policy att våra verksamhetskritiska applikationer, de accessar vi bara via Citrix och på Citrix är det alltid tvåfaktor. Mm. Sen har du ingen sign-on på en massa annat. Mm. Men det gör det. Återigen, det är att göra den här initiala analysen. Vad är det vi har för information? Vilken är kritisk? Vad behöver vi lägga mest resurser på att skydda? Vet man det så kan man göra smartare. Mm. Och allting behöver inte skyddas lika mycket, för det är ju en kostnad också, så är det. Ja. Så att, därför behöver man ju också tänka lite smart här. Mm. Vet vi vad det är som är viktigast att skydda, då kan vi också satsa krutet där och få ett riktigt bra skydd på den informationen som faktiskt är viktig. Och där kommer den här riskbaserade accessen in då, där man lägger till kanske en andra faktor eller en biometri då för specifika saker. Men det börjar bli ganska användarvänligt faktiskt, om man använder rätt lösningar. Så det behöver inte vara ett stort hinder, tror jag. Inte ens för dem som är ovana utanför, skulle jag säga. Mm.
ni funderar över. Och allt detta som blir mycket nästan chockerande då med alla utmaningar och hot och så vidare. Jag träffade ett företag förra veckan som förklarade noggrant för mig att Gotlands elnät går inte ner och upp utav en tillfällighet, utan det finns en hel del andra förklaringar till det. Mm. Så bör man ju liksom känna att det är väl lika bra att ta ner skylten och gömma sig någonstans då. Men om man nu ändå sitter i det här rummet och har någon slags funktion att skydda sin organisation då, och så har man en påse pengar, vad gör man då? Alltså, vad ska man lägga? Vad kommer det ge mest effekt? Eller hur ska man använda? Vi har berättat ganska brett här om erbjudandet är enormt. Vilken ände börjar jag liksom? Oavsett hur stor den här påsen är. Ja, jag tror man ska börja i analysen. Börja i att ta reda på vad är det man behöver skydda. Som ett första steg. Vad har man för miljö? Har man en miljö som, alltså, sourcar man miljön? Eller är det så att man har en egen miljö? Vad har man för typ av användare? Vilken typ av krav ställer verksamheten? När man har gjort den analysen och sen tittat på lite vad har man för skydd idag? Då kan man börja sen titta på så att man bygger upp de här kapabiliteterna på rätt ställe då. Men det första, det är ju, om man går tillbaka till den här mognadstrappan då, man börjar naturligtvis med att ha bra antivirus och att man har bra brandväggar. Det är fortfarande relevant att ha det. Men sen så bygger man vidare mot att titta på, det kanske är så att vi skickar väldigt mycket känslig information. Ja, men då ska vi nog ha en krypterad, eller en lösning för att skicka information krypterat. Ja, så det är svårt, man kan liksom det... Är det en analys som tar typ 3 månader då med dina konsulter, eller ringer man Robert och så gör han det på en timme, eller hur? Tvärtom skulle jag säga. Vi är snabbare. Det är Roberts chef som sitter där. Men nej, men... Informationen finns i organisationen. Ja. Precis alltid. Det handlar bara om att få fram den och sammanställa den på ett enhetligt sätt. Ja. Det är ju ingen konsult kan komma och konsulter kan bara ställa frågor. Ja. Och hjälpa till att vaska fram den, så att säga, men kunskapen finns ju oftast i organisationen redan. Så att, jag tänker också väldigt konkret sådär bara att, jag menar, ingen här har ju obegränsade budgetar. Nej. Vad kan ni, alltså, hur mycket tid behöver man lägga på någon slags första analys för att liksom göra någon plan då? Det handlar om några dagars jobb, ska jag säga, att göra det. En bra analys. Och sen har vi ju haft kunder som vi har hjälpt att dra hela vägen till en ISO 27000-certifiering som har börjat ganska långt bort ifrån den. Och då är ju det, kan vara flera veckors jobb att göra det. För att man behöver sätta mängder av rutiner och processer. Och vi har ingen policy för lösning överhuvudtaget. Nej, okej, men kanske ska jag börja med denna. Så att det beror lite på var man börjar, helt klart. Men en analys på ett par dagar, par workshoppar, så kommer man väldigt, väldigt långt. Är det en stor förändringsprocess när man väl har gjort det här på ett par dagar? Lite beroende på vad man vill uppnå då, men är processen sen att implementera någonting? Nej. Komplicerad? Nej. Nej, ofta själva installationerna, driftsättningen av systemen. Om du inte håller med här så får du säga det, men de brukar inte vara speciellt omfattande. Med undantag för om man börjar på noll här och inte har någon identitetshantering, utan att allting sköts manuellt, om man vill ha en automatiserad identitetshantering, då är det ett mer omfattande jobb. Det kan vara allt ifrån en månad till 3 månaders jobb kanske att få det på plats. Och sen beror det på vad det är, hur organisationen ser ut, hur stor den är och vad ambitionsnivån är någonstans. Mm. För det är klart, ska du bygga en säkerhetsorganisation från scratch, det är ju ett jobb att göra, helt klart. Och implementera nya tekniska lösningar och rutiner och processer och så vidare. Mm. Men det är ju görbart. Mm. Och det finns ingen anledning att inte göra det. Jag har pratat med kunder som tycker att ja, men vi har inte så känslig information och sådär. Det kan handla om produktionsstopp, handla om förtroende liksom på marknaden. Mm. Även om man inte sitter på superhemlig information eller ett kärnkraftverk, så finns det väldigt, väldigt mycket som kan störa verksamheten och ens möjlighet att göra affären, så att säga. Mm. Om man drabbas av informationssäkerhetsincidenter. Så att, det behöver man
hacka till på den. Jag tänkte jag kunde passa på att pusha för, eller puffa för heter det, en dragning imorgon som Roger Lindblom från Securum kommer att hålla. Han kommer att prata om SIEM, logghantering och inte bara, det har ju klassiskt varit en sådär som man får massa larm och så ska man egentligen för att det sker en händelse typ, så lite som du var inne på det här, att det sker en inloggning från Sverige och en halv timme senare från USA. Det här har vi, det hämtar man ju upp med en SIEM-lösning. Roger kommer prata en hel del om SIEM men också hur det kan skapa andra typer av verksamhetsnytta. Där man kan automatisera händelser baserat på vad som sker i nätverken. Vi har Agnes Hammarstrand från Delphi som kommer att prata om GDPR i morgon. Hon kommer en stund i eftermiddag som en keynote, ungefär 10 minuter, men så kommer hon att prata ett djupare pass imorgon. Och sen har vi, vad mer? Jo, vi ska prata imorgon också lite till. Vi ska prata om olika verktyg för att hantera data på information och data på ett säkert sätt. Klockan 9 imorgon. Ja. Det var det. Det var eller? Tur, ska vi ta sista sliden där också? Ja. Lite till. Det är vi. Och sen så en till. Och nästa som händer nu är lunch. Och sen så nästa pass är de här. 13:15. Gala 1 är här där vi är. Gala 2 är där borta. Prisma ligger väl där borta någonstans. Så, tack för oss. Mm.